Det här är ingen, det är ingen filter på det här. Det här är äckliga sanningen till mitt livet. Los Angeles, San Francisco, Kanada på en festival ute i skogen. Och sen så åkte vi därifrån direkt till Karlstad och sen Gotland. Så jag var på Gotland nu en vecka. Vi giggade i natt och sen åkte med båten klockan 1:30 på natten. Så är vi här och ikväll är det 5:17. Du också Thomas, PM17. Vi rullar in i Pajan och vi är så taggade och vill anlägga det här så mycket nu. Och vi är typ i Livejärvikorsningen. Och en kameraman här. Och där framme är Pärlarskylten. Där framme. Vi är snart framme. They smoke in the restrooms. For girls, this is just outrageous. Girls are supposed to behave better than this. There's no use in starting a riot. Above the Arctic Circle, like very close to Finland, there's like 2,000 people living there. Amazing. It's called Pajala. But this is Boden. It's Boden? You're in the wrong town. Då räknar jag in Cherry Ugly. Men ja. Första fyra tycker jag är ganska grymt liksom. Och att sen dra ner det med So Bad känns som rätt väg att gå. Jag vill ju förlänga det där jäkla... Killers. Precis. Turpa-killers. Ja, men det måste man göra på ett ballt sätt också. Det kan som inte bara vara... Det måste man bygga ännu mer liksom. Det kommer bli så jävla kul. Ja.